Innan vi går in i videon här så vill jag bara säga, glöm för fan inte att prenumerera på Gracies YouTube-kanal. Han lägger ner mycket arbete på det och jag menar vad fan, han gör något som han verkligen gillar, så se till att like och prenumerera. Det är rätt va? Ja, just det. Klockan också. Som blir gärna nöjda. Tja allesammans, välkomna till en helt ny video här på kanalen och som ni antagligen har sett på titeln så är det dags för oss att betygsätta ännu en gång och denna gången så ska vi betygsätta allsvenska målvaktströjor. Vi har gjort en liknande video på hemma bortatröjor för några allsvenska klubbar, men nu är det dags för målvaktströjorna. Vi får ju inte glömma bort målvakten också, de är ju en stor anledning till att sporten ens fungerar liksom. Så stort tack till målvakter. Och yes, vi har samma gamla vanliga tierlist framför oss. Det vill säga denna. Världsklass, snygg, clean, med och skäms är de fem kategorierna som de här tröjorna kan hamna på. Skäms är ju förstås det sämsta man kan hamna på. Hamnar man där så måste man skämmas och sätta på sig någonting över huvudet ett tag för att göra bättre nästa år helt enkelt. Och sen världsklass är ganska svårt att pricka faktiskt. Världsklass är en ganska svår kategori sådär. Men snygg ska man vara nöjd med om man hamnar på idag skulle jag vilja säga. Så världsklass är kanske snäppet för högt, om man ska säga så allsvenskt mässigt. Men vi börjar i alla fall med Djurgården som jag har roastat en hel del på de föregående videosarna. Och alltså, vad ska jag säga, jag tycker väl att den här är den snyggaste tröjan de har på planen liksom. Jag tycker målvaktströjan är, den är snygg, den är vit, den är clean. Och därmed så hamnar den också på clean. Så respekt till att de har fått till målvaktströjan. Det är positivt för Djurgården. Därefter så kör vi, vi river av det här plåstret direkt. Degerfors, det är skäms på den. Jag tycker den här är, alltså det är samma som hemma borta tröjan. Det är lika mycket reklam med McDonalds liksom. Det passar inte ens in i er logga liksom. Det är, alltså jag vet inte fan hur ni tänker. Och så Helmia där. Skärp. Norrköpings tröja är svår att placera faktiskt. Det lutar sig faktiskt åt snygg, för jag tycker att de har ett jävligt snygg grej här med det här svarta. Men jag kommer ändå sätta den på clean. Jag tycker den är väldigt grön och clean och sådär. Sen har den ju lite reklam där, vilket jag kanske inte uppskattar jättemycket. De har inte sin riktiga logga, sitt riktiga emblem. Så ja, jag vet inte fan. Det blir nog en sån till slut tror jag. Och sen så går vi vidare till, fan nu går jag jävligt snabbt in i videon här, kanske blir en jättekort video, men jag ska vara lite lugnare nu. Vi kör Halmstad. Det är en svart målvaktströja med, ja nu ser vi bara halva den, hittar ingen bättre bild tyvärr på den här killen. Så nej, det blir en sån här bild och där ser vi ändå att det är en svart med litet mönster där och lite nyans av vitt där också. Sen har de ju, jag tycker den är ganska snygg egentligen. Den är ganska clean, men jag vet inte fan, det är lite så här fortfarande med, jag vet inte. Vi sätter den där. Därefter kommer vi till Häcken och Häcken tycker jag borde komma upp med något vassare än det här. Tror att jag kommer sätta dem på skäms. Jag tycker att röda, orangea, hela den sortens tröjor är snygga på fotbollströjor framförallt och sådär, och målvaktströjor såklart också inräknat, men just den här är lite väl mycket reklam. Jag tycker inte den röda färgen har, kan jag inte säga för det har de inte andra två klubbarna heller som har den här nyans, men jag tycker väl inte att det passar liksom inte. Jag tycker inte det är snyggt överhuvudtaget, så skäms Häcken. Varberg kommer också få en skäms. Gula tröjor, jag vet fan, det kan vara snyggt ibland, men just på det här och sen en grön detalj. Så grön och gult, det passar inte tillsammans alltså. Därefter kommer vi till Sirius. Med eller skäms är frågan jag ställer mig just nu. Vi ska kolla vilka vi har här nedanför. Kommer någon ner hamna på skäms? Jag tror fan inte det alltså. Jag tror det här är sista skäms. Och vi kör faktiskt Sirius där. Tycker inte de är. Alltså det är samma lite där med Häcken. Mycket reklam. Sen målvakten på bilden. Det är inget fel på han. Mitov Nilsson, en av allsvenskans bästa målvakter. Så cred till han. Men tröja han bär, inte lika mycket cred. Östersund tycker jag förvånansvärt lyckas ganska bra med sina matchtröjor och speciellt deras hemma, men också den här tycker jag. Jag tycker den här är väldigt clean och snygg, men det får väl bli clean då. Tycker den har den här Volkswagen-grejen, deras logga, den har Adidas och den har lite rött här ändå som jag tycker är lite sexigt om man får säga det. Så nej, jag sätter den här på clean ändå. Tycker den är väldigt clean med tanke på vilket lag Östersund ändå är. Jag kom på att vi hade en till skäms och det är faktiskt Mjällby. Blå målvaktströja brukar kunna vara snyggt, men just den här reklamgrejen, det är för mycket. Det är för mycket för mig, så skäms. Kalmar kommer jag sätta på med nästan skämsnivå på den också, men jag tycker väl ändå att de gör någonting som sticker ut med de här.
ja, nu säger jag att de sticker ut när vi har två över här som också har grönt och en till här. Men jag tycker ändå att de har lyckats bättre än de här nedanför, och därför förtjänar de ändå en mä. Det är inte det, om ni tror att det är här. Nej, det är mer här, så ja. Sen kommer vi alltså till AIKs, och den här skulle jag kunna sätta på världsklass, men eftersom jag vill undvika hat, för jag blir så jäkla kränkt över hatkommentarer, så kommer jag sätta den på snygg bara, för att jag kanske som AIK-supporter tycker att den är snyggare än vad den är, så snygg blir väl ganska rimlig då. Jag tycker att orange, nu snackar jag lite skit om de här, och det var det jag försökte säga när jag snackade om Häcken också, att AIK har ju inte så jättemycket med orange att göra, men jag tycker att, eller orange och svart, när AIK kör sina matcher, de har ju också en blå målvaktströja som jag också tycker är helt okej. Snäppet vassare är den här. Men alltså, jag tycker det är så snyggt med orange och svarta tröjorna på AIK. Nu har jag inte sagt någonting om det med de här heller. Men jag vet inte, jag tycker orange är otroligt snyggt. Jag tycker AIK har lyckats väldigt bra med sin målvaktströja. Ganska enkel, inte jättemycket kladd. Har som de har på sina hemma borta tröjor. Samma reklamer och en sån jävligt snygg målvakt också, så det är inte helt fel heller. Så nej, jag tycker att den här är väldigt snygg. Och när vi ändå är inne på det här snygg spåret så kan vi väl dra upp Malmö också. Tycker att den här är jävligt snygg faktiskt, om jag ska vara ärlig. Den är ju definitionen av clean, om man ska se det så. Men till skillnad från Östersund där som har grönt, också där som många här också har, och en till här nedanför, så har Malmö någonting som inte någon annan allsvensk klubb har, målvaktströjamässigt och ja, tröja överhuvudtaget. Ingen har ju rosa tröja i Allsvenskan och Superettan vad jag vet i alla fall. Så de sticker ju ut på det sättet. Jag tycker det är väldigt snyggt. Jag tycker att rosa är en underskattad färg och sådär. Men jag tycker att den är väldigt snygg. Som sagt, definitionen av clean är den ju, men snygg med tanke på att den sticker ut och håller en jäkligt hög klass helt enkelt. Så varsågod Malmö. Glöm inte att prenumerera på kanalen, och när du är ändå igång så kan du prenumerera på andra kanalen. Länk till den ligger ner i beskrivningen. Sen får vi alltså dra in Hammarby Baja här. De sätter jag på med. Skulle kunna dra upp dem till clean, men det är lite för mycket kladd i min smak. Inte världens charmigaste bild kanske, men och sen färgen, alltså det, jag vet inte, han heter ju Ostedt, den här målvakten som Bayern har, och deras tröjor ser ju ut som en ost också, så det är ju på det sättet väldigt snyggt gjort om det är det de har tänkt, men jag tror faktiskt inte de har tänkt så. Så jag tycker väl att det här får Bayern vara nöjda med att sätta på med. Sen har vi Elfsborg, ännu en med där. Tycker väl att den här sticker inte ut jättemycket. Nu kommer ni säga att den här är typ identisk som AIKs med tanke på orangea färgen. Men kollar vi lite närmare så ser vi att det är betydligt mycket mer reklam och mycket fulare. Två kvar, vi kör Örebro där vi sätter en clean på dem. Tycker att den här är otroligt jäkla clean. Det är väl den här grejen som sabbar, den här gula fula grejen som de har på alla sina tröjor. Men den sabbar såklart, men ändå en clean, enkel, bara sådär tröja. Sticker ju absolut inte ut med tanke på att vi har fem stycken. 5 av 16 allsvenska klubbar har en grön målvaktströja. Lite minus där, men om jag ska säga, alltså det är nästan så jag drar upp den här. Alltså. Den här sticker ju ut mest av de gröna tröjorna, får vi tänka på också. Vet du vad, jag gör så här, alltså. Drar upp Norrköping och drar in Göteborg. Jag var jättenära på att sätta Göteborg på snygg också. Men när jag tar lite närmare titt på, vi säger liksom de här, jag vill inte göra så för då blir det för många på snygg. Så det blir väl så där ofta, alltså det blir väl bäst så. Kan också byta plats på Norrköping och Göteborg. Men när jag tittar lite närmare på det så är den här clean. Den är väldigt enkel, snygg jävla färg, otroligt fin färg på den. Sen kollar vi på Norrköpings. Lite mer kladd på den, absolut. Men de har ändå någonting här. Vad vill man säga med det vet jag inte. Men jag tycker att det är en väldigt snygg detalj som gör att den blir någonting annat än vad Östersund, Kalmar, Degerfors, Örebros är. Det blir någon annan touch på den. Och Göteborg, som sagt, tycker jag den är jävligt snygg. Väldigt snygg färg ännu en gång. Men det blir till slut en clean på den. Och så här ser min T-last ut. Och ja, vad ska man säga? Det är AIK och Malmö ännu en gång som är där i toppen. Norrköping fick också smaka på den. Och Djurgården fick kliva upp ett snäpp jämfört med sina andra tröjor. Så nej, en lyckad video för samtliga parter skulle jag vilja säga. Nej, men annars får jag väl tacka så jättemycket för att ni kollar på dagens video. Och imorgon åker jag till Göteborg. Så därför kanske ni i kommande videos kommer få se mig på exakt samma ställe. Prenumerera på kanalen, gilla klippet.
Och följ mig på Insta, TikTok. Tack.